skydd! Och nu är resan inledd. Vi åker genom Sundsvall. Genom Sundsvall! Ja, god morgon och välkommen till Sundsvall! Vi är på väg till Göteborg! Och vi ska spela lite grann. Vi funderar på att spela svensk familjejazz. Ja! Fint i dansband då. Och det ska din sång anpassa sig till. Yeah. Fulla fötter. Jag får anpassa mig. Jag är anpassningsbar. Jag är anpassningsbar. Ja, du ska lära dig med clean, va? Jag hör mig nu. Men. Du kan inte. McDonalds. Ja! Yeah. Det här måste vara Sveriges tråkigaste väg. Kom med då. En riktig dödsmetallitarist. Han tränar vid alla tillfällen. Även lite vik. Stopp. Här har vi stopp nu i cirka. Jag tror just nu är på en väg som inte finns på GPSen och vädret har PMS. Min GPS finns det. Oh. Kolla, där är vi. Jävla brat. Ge kameran till föraren. Kameran till föraren. Om 80 meter, sväng till vänster. Om... Bort är höger. Sväng vänster, bort fan då. Gick fort det där! Jävlar! Nu har vi kommit fram hit, det är 27 mil kvar. Hit menar jag med, jag vet inte, fan. Någonstans i närheten av Kumla. Värdshuset McDonalds stod på skylten här. Värdshuset McDonalds. Ja. Javisst! God dag! Ja, hej. Här är min videoblogg. Ja, det är din videoblogg det här. Nej. Och vi har kommit fram till att Jimmy Surra är mer dominant än vad Rambo är. Så Rambo är ganska hardcore. Det vill jag alltså säga min syster. Lastbil, alldeles gratis. Och här ser vi en krock. Ja, ah, Volvo. Volvo, naturligtvis en Volvo. Vad var det för modell då? 740. En kort i spelning. Det här är ett jävligt myrbo, må jag säga. Det går vägar precis överallt. Utan GPS så är det helt omöjligt att navigera här. Om man inte har meter, sväng. Precis. Och vi ska snart springa vänster. Ja. Så att, snart får en gig. Då röjer vi. Ska är det någon folk här i bilen som är på då? Yeah! Fan, vi har en polack jävel här. Han måste filma. Han såg polsk ut. Han är polsk. Nej, har vi en äkta polack. I Göteborg? Det syns polacken, som man säger. Ja, det finns polacker i Göteborg. Så upp till dem. Titta på kameran, vet du. Ja, smile to das camera, ja. Ja, vi har just varit på Donken vi. Bort över på Rås någonstans, vet du. Fan. Ska jag sett pricken i ögonen på dem när vi beställde ett helt jävla berg med kisburgare. Fan, beställde ju 28 stycken utan gurka och lök. Och sen kommer jag där, vet du, och så beställde jag 20 med gurka och lök.
inte sett folk i restaurangen, men då trodde vi var superhjältar. Vi var så jävla hårda. Men om jag hade en röd cykel. Nej, men nu pratar jag som Patrik på P3. De går, ja, vet du, man kommer in, vet du, man slänger blicken på allihopa. Ger en bläng i ögat. Jag kom på en jättebra ironi egentligen. För man ska se en uteliggare så hör man han säga bara fan vad hungrig är. Sen skjuter man han i huvudet med en cheeseburgare i en potatiskanon så han dör. Kommer inte vi på det förut? Så kan inte kasta. Nej, då var det att kasta en påse med cheeseburgare på han i farten på bilen. Är det hungrig? Ja. Som hörs är vi helt jävla fläng i huvudet. Och vi är nu i huvudbyn.